Det är ett lock till en vallaburk som skadar bort aluminiumen. Så man får bort en lagom mängd aluminium och man kan sätta på locket så att det täcker den vallan som har kommit fram. Det var ju ett problem jag hade när man står där med kalla händer och ska klösa i aluminiumen och få lös. Eller att man letar en kniv eller skruvmejsel eller något tillhygge som man kunde använda för att ta bort aluminiumen. Och tyckte jag var rätt besvärligt och tyckte att det borde väl ändå finnas något lättare sätt. Så är därför kommer vi på den här idén. Mm. Och vi, det är? Det är jag som jag kommer på, har min pappa till hjälp som har konstruerat. Han är konstruktör? Han är konstruktör. Det underlättar? Det underlättar väldigt mycket. Mm. Så han tog vi hjälp av och så sen är det då min bror som är med. Men om du då demonstrerar lite grann hur funkar det här? Mm. Det är ju bara att trycka på locket. Det är en liten skäranordning som gör ett litet jack. Och sen är det bara ett fast grepp, vrida. Och voilà. Och där kommer aluminiumsträngen. Vi sålde locket och idén till Skigo som nu har satt ett lock på varje burk i år. Och Skigo säljer som det är nu i dagsläget till drygt 22 länder och har även kommit in i Amerika. Om du skulle vinna så får du alltså 15 000 kronor. Vad kan du tänka dig göra för det? Direkt vet jag inte. Alltså jag tänker ju direkt på nästa idé. Mm. Att ska man ta fram någonting nytt så kostar ju då att göra en granskning av produkten. Kostar ju dock några tusen så att det är inte helt omöjligt för du har att pengarna fått lite blodad tand ändå på det här med idéskapandet. Ja, det känns som att kanske det kan komma någonting mer. Och då är egentligen bara frågan, är Åsa Wikström och alla burkskalaren den mest geniala idén? Tryck gilla i så fall.